6238. Vilken ekvation ska lösas för att besvara frågan för vilket x är f av x är lika med 16? Då f av x är lika med x plus 6. Så har vi f av x är lika med x plus 6, det är där med 5. Och vilket x är f av x är lika med 16, så har vi 16 är lika med x plus 6, dividerat med 5. Man multiplicerar, det här är redan ekvation om man säger så. Men jag förenklar lite till. Så har vi 30, 80, x plus 6. Kanske det är bättre. Men den här är redan ekvation. Men den här är lite lättare att se hur man löser. Jag glömde skriva här att man multiplicerar båda led med 5. Okej. Okay. Men som sagt, det är redan ekvation från början här. Om ni vill skriva 16 är lika med x plus 6 dividerat med 5. Det är redan ekvation.